Hej bloggen. Idag så ska jag vara med Issa. Som vanligt. Nej. Men jag har varit med henne hela helgen faktiskt. Och i förrgår så var vi ute, jag och Alma. Så vi var ute och träffade några från min gamla klass. Och de tyckte det var typ jättepinsamt. Så ja, men jag kan berätta lite mer om det sen. Sen så hände lite roliga grejer hemma hos Isabel. Både jag och Alma sov där. Och så blev Alma sur och så gick hon hem. Jag hoppas inte hon är så jättesur på mig. Och både hon och Isabel, de bråkade typ mest. Så jag hoppas de blir vänner. Så jag och Isabel här bakom mig. Och hon vill inte visa sig. Och Erika håller på och skickar en massa grejer till mig hela tiden. Så jag ska svara på dem snart. Men igår så fixade Isabel mitt hår. Nu har jag lockat sig lite igen. Men hon var jättesnyggt och ja, idag ska vi till Liljeholms och köpa julklappar. Eller så ska vi till julmarknaden. Så det ska bli jättekul. Hej då. Puss på er.